Det där var ett klipp från som jag spelade in själv igår kväll när Miriam Bryant var här och uppträdde i Lokverkstan. Och jag var där med Rockta Boy och det var, ja, det var en rolig kväll. Och, yes, men jag ska lägga upp lite mer av det jag filmade sen, ja. Men ja. Jag har fått lite autografer idag igen som jag tänkte ta och visa upp. Det blev några stycken. Först är en skådis som bland annat varit med i Tomten får till alla barnen. Ester Sjögren heter hon. Så det är sådär. Jag tror hon spelade någon av ungarna i den filmen. Jag är inte säker, men hon var med i den i alla fall. Sen nästa, nu blir det lite nostalgi här från 00-talet. Det rappare som hade en hit då, med de 10 budorden. Här är hon, Feven, om ni, men det kanske ni kommer ihåg. Hon har skrivit till Emil här då, signerat och sen hon har skrivit på baksidan här också. Tack för supporten. Så ska vi se. Nästa fick jag 2 autografer från. Ena bilden hade jag själv printat ut och skickat. Och den andra skickade hon med själv. Hon är bra på så här, proffs på skidor. Hon är Ebba Andersson heter hon. Här är en A4 bild som jag själv hade tryckt ut och fick signerad av henne. Ja. Och sen skickade hon med ett idolkort också som hon har signerat där som ni ser. Nästa, hon är DJ och spelar mycket på olika evenemang och sådär. Jag fick lite brev från henne också, men det är privat så det vill jag inte med mig om. Men i alla fall, här är hon. DJ Jonake heter hon. Hon heter Jonake Dreamwell egentligen, men hon kallar sig för DJ Jonake. Och sen sista har jag försökt fotograf från förut ett par gånger, men misslyckats, men nu har jag äntligen lyckats och det är kul. Ja. Här är hon, Susanne Reuter. Ja. Så jag fick ge brev från henne också, ja. Men ja. Så det var ju kul att jag fick en fotograf till slut med. Ja. Yes, men det var allt för den här gången. Vi ses igen i nästa video. Ni får ha det så gött så länge. Skepp oj på er.